Hej, mitt namn är Leopold. Det här är en kort introduktion till kursen matematik D respektive matematik 4 beroende på vilken kursplan man följer. Den här videon kommer att följa kursboken från förlaget Natur och Kultur som heter Matematik 4000, kurs C och D, version blå. Det kommer att vara de kapitlen som berör kurs D. Och jag kommer att följa det som boken tar upp. Den ordning som kursen tar upp, kursboken tar upp. Och det är helt enkelt för att jag känner helt onödigt att uppfinna det fiktiva hjulet igen. Mina episoder kommer då att börja med det som är i boken, vilket är del 1 som är trigonometri och formler. Där det kommer vara första episoden kommer då att handla om från rätvinklar till godtyckliga trianglar. Nästa episod är om triangelsatserna. Tredje episoden kommer att vara om trigonometriska former. Fjärde episoden kommer att vara om trigonometriska ekvationer. Del 2 kommer att vara derivator och trigonometri. Den första episoden tar upp trigonometriska kurvor. Följt av episoden om radianbegreppet. Och de trigonometriska funktionernas derivator. Det var andra delen i kursboken. Tredje och sista delen kommer vara om derivatorintegraler. Där första episoden tar upp om derivator och deriveringsregler. En repetition på 15 sidor från kurs C. Så att man är up to speed. Följt av episoden om derivator och grafer. Sedan om nästa episod blir det om från derivatorn till funktionen. Och sen fjärde episoden kommer då bli integraler för den här delen, tredje delen som är om derivatorintegraler. Det var kort om vad den här serien kommer ta upp om matematik D eller 4, beroende på vad man hade för kurs. Och det här är då på totalt 144 sidor kursmaterial. Jag ska se om det går att göra det tillgängligt eftersom att det finns vissa publikationsrättigheter som man måste ta i beaktande, juridiska grejer. Men jag ska göra så mycket möjligt som så mycket som möjligt tillgängligt så man kan följa med i de här videorna. Jag tackar för mig och hoppas att vi ses senare.